Högt upp i norr, ja nästan vid jordens rand, reser sig ur havet en bergvägg, ömsom vit, ömsom mörk. Den 2 miljarder gamla berggrunden, formad av istiden, bildar landskapets kontraster mellan höga fjälltoppar, ängar och sandstränder. På avstånd liknar öarna en fjällvägg och kallas därför Lofotväggen. Golfströmmen ger milda vintrar och svala kyliga somrar. Smala trånga sund med kraftiga tidvattenströmmar skär genom fjäll som sträcker sig 1200 meter upp i sky. Ett landskap med atmosfär av uråldrig bosättning som sträcker sig i sydväst från Röst till Raffsundet i nordost. Här livnär sig 25 000 människor på fiske, lantbruk och turism. I början av året kommer båtar från hela norska kusten för att delta i fisket efter skräg. Den från norra haven vandrande torsken, som sedan urminnes tider sökt sig till Lofoten för att under några vintermånader leka. Skrägen är en vandrande population av torsk. Att ej förväxla med kusttorsken som lever stabilt i sina områden. Skrejen tillbringar största delen av sitt liv i Barents hav. Vid könsmogen ålder inleds den årliga lekvandringen till norska Atlantkusten och speciellt Lofoten. Torrfisk, eller torkad fisk, är osaltad fisk som torkas naturligt av sol och vind, ett arv från forntiden. Att framställa torrfisk kan på många sätt liknas vid framställningen av parmaskinka eller en tillmognadsprocess för ost. Fisken, skrejen, torsken, hängs upp till torkning medan det fortfarande ligger snö på marken. Snön skyddar från insekter och bakterier. Temperaturen strax över noll utan för mycket regn är idealförhållande. Lofoten med sitt stabila vinterklimat är den ideella platsen att tillverka torrfisk. Fisken hänger utomhus på tork i cirka 3 månader. Därpå mogning inomhus i en torr och luftig miljö i 2 till 3 månader. Så sker sorteringen efter kvalitet, prima, sekunda och tertia. Sedan upp till 30 olika grupper efter tjocklek och längd, exakt som man gjorde under Hansans 1400-tal. Ur havet reser sig en imponerande, ja nästan skrämmande bergsformation av öar. Några månader om året bebos bergen av ofantliga mängder sjöfågel. Skärmiga lunnefåglar, sillgrisslor, turmular, tretåiga måsar och skarvar. Vildmarksromantiken Pelle Molin skrev under sena 1800-talet om Lofoten. På dess nyker fågelberg bygger miljarder fåglar. Det sägs att det skymmar solen då ett skott faller. Det är sant. Även sälarna där leka. Mellan dessa yttersta öar går ännu malströmmen så som den gått i tidernas tusentals år. Vid underliga strömvirblar och svängande avgrundsdjupa trattar av vatten. Torsken stiger varje nyår in i den stora västfjorden för att leka. 30 000 fiskare tagar årligen på 3 månader 30 miljoner.
men man har icke märkt att fisket minskas. Lofotens fiskevär är då som myllrande myrstackar. Hundranden av köpefartyg komma och gå. Telegrafapparaterna knacka ideligen. Fjärden är full av fiskavfall och måsarna skriker där hela dagen. Här utförs hjältebragder. Här spar man och här slösar man. Och här är man ena dagen en asket och den andra ett njutningslystet djur. Många seglar i kvav under en stormdag och blir borta. Andra ödelägger sin hälsa för återstoden av livet. Lofoten ger var och en ett minne. Allsjöns parasitfolk strömmar till. Den ene har manufakturer och brännvin. Den andra förevisar en dansande björn. Lofoten upplever årligen under dessa vinterdagar, då fisket är som rikligast, en Klondike-stämning som endast kan upplevas då rikedom väntar runt hörnet.